Hej och välkomna allihopa till Dunderspelare och en ny video. Och ibland på vissa videos och när jag träffar folk på olika events och sånt, så frågar folk om tips på hur blir man en youtuber, hur är man en bra youtuber och sånt där. Så nu ska jag lära er. En bra youtuber svarar på sina kommentarer. Så det är precis vad vi ska göra idag. Vi ska slänga oss in i kommentarsfälten. Oavsett hur gamla kommentarerna är, så ska jag gå in och jag ska ge dem ett svar. Ett rättvist, väldigt bra svar. För det är då man är en bra youtuber. Man har kontakt med sitt community. Så nu ska vi svara på kommentarer. Du suger på Overwatch. Du beter dig som en treåring. Dunderhumor är den barnsliga kanalen du också. Det är väl inte mer än att vi svarar på det. Det är alltså Isak Google som har skrivit det här. Hej Isak. Tråkigt att du tycker att jag är barnslig. Förresten, är du släkt med Google? Sökmotorn alltså. Jag är ett stort fan. Det är en kändis. Eller åtminstone en... Isak är förmodligen släkt med en kändis. Lite häftigt att en kändis postar på min kanal. Är Ronny Google din pappa? Alltså grundaren till Google. Jag känner att jag lägger ner för mycket tid på det här. Så jag har en hamster, den heter Steve Roffe Ulfsson. Hej. Det låter som att din hamster har ett asaballt svincoolt namn. Bra jobbat. Ibland är det bara enkelt, ibland är det bara uppmuntrande. Jag ser dig, jag tycker om det, jag får rapportera till mig. Man bara ger tillbaka lite. Helst mer dirty jokes. Okej. Vet du vad du ska se upp med när du är ute och simmar? Hahaha, en snusk hummer så klart, för att den kan nypa dig hårt på foten kanske, och också eventuellt tafsa lite på dig. Fan. Jag är inget bra på dirty jokes. Försökte, kan inte. Jättebra video, super bra, skriver Overwatch Larsson. Hej Overwatch Larsson. Jag älskar ditt förnamn. Mandip Singh frågar, vad är era telefonnummer? Okej. Okay. Nu är det prank. Ni vet ju att YouTube och pranking, det går hand i hand. We gonna prank him. Nej, vi måste. Här har vi från Gaming123 som skriver: Andreas, du skulle ju tagit ulten när Mercy ressade 4 stycken. Då kunde du ha fått 3-5 stycken. Så, fail. PS, jag är topp 15 i världen. Oj. Så jag vet, om ni undrar, så är jag Hanso main. Och jag har 1200 timmar med Hanso, 1000 timmar med Diva, 1000 timmar med Mercy. Ganska splittat där, men... PS, lyssna på mig snälla. Om du vill spela med mig, kommentera bara, så addar jag dig, så kör vi komp, så du rankar till typ master om du vill. Och Adrian kan också få vara med. Oh, tack.
Så han har också rankat till typ Master eller Grandmaster om ni vill. Svara. Wow. Topp 15 i världen. Då hör du ju till den absoluta världseliten. Vad kul. Imponerande faktiskt. Jag blir gärna boostad till ja, inte för mycket såklart, men kanske runt $300-ish på. Men håll det hemligt. Ploppe 1 skriver: jag är skåning. Hypra Beastie skriver: är det bara jag som blir mindre intresserad av att spela Overwatch när Ancidi? Oj! Tråkigt att höra, kamrat. Vill du göra istället då? Ponyridning? Virka kanske? Lära dig joddla? Helt ny värld öppnar sig plötsligt för dig. Men vad du än gör i framtiden, glöm inte bort att återvända hit för att posta meningslösa kommentarer. Nu är vi on a roll. Vi är on a roll. Svara på kommentarer, ger och tar. Vi är bra YouTubers. Alltid lika bra, säger Lindlyd. Det är alltså Luvix. Det är... så toxic alltså. Så toxic. Ludvig Magnusson säger: jag gillar dina Overwatch-videos, gör fler. Jag gjorde några till. Det är sant ju, jag gjorde några till. Kolla här, Isak Google är tillbaka för 3 månader sedan. Du är barnsligaste YouTuber. Men va? Jag är ju 30 år och vuxen. Hur kan jag vara barnslig? Det är ju omöjligt faktiskt. Du måste ha blandat ihop mig med en annan YouTuber. Så jag förlåter dig, herr Google. Så. Han ska inte känna någon ånger för det där. Det är gärna att blanda ihop mig bara. Alltid lika bra. Like ifall ni håller med. Så toxic. Dudetron skriver: dunder spelar. Kan ni kolla in min kanal och skriva en kommentar, tack. PS, kommer ni komma till Comic-Con Stockholm? Vi kan ju kolla in hans kanal faktiskt. Ark Survival Evolved del 3 här. Armén växer. Keep up the good work. Ninja skriver: grattis, kul att du blivit Diamond. Tack så mycket. Kul att det går så bra för dig med Fortnite och Twitch och allt sånt där. Även imponerad av din svenska. Väldigt bra formulerat och stavat där. Här, Ninja. Glad smiley. För man vill ändå liksom ligga bra till med kändisarna. King Mega skriver: är det verkligen Adrian? Det låter inte som Adrian.
har avslöjat mig. Det är min elaka tvilling. Han heter Elaka Adrian. Jag vet. Namnet är lame. Men det var mina föräldrar som valde namn. Jag föddes först och fick namnet Adrian. Sen föddes min superelaka, jätteonda dödstvilling. Och de hade inget bra namn egentligen. Så de på förlossningen berättade att man vanligtvis sätter ordet elaka framför den elaka tvillingen. Därför heter han bara Elaka Adrian. True story. Viggo Norberg skriver: är det bara för mig som ljudet är efter? Skrev han för ett år sedan faktiskt. Hej Viggo. Testa att titta på videon nu, ett år senare. Kanske har ljudet kommit i kapp nu. Oh my god, vad lame. Lindlyden skriver: sjukt bra video, gillar idén på videon. Men vad fan. Sluta väl. Så tossig. Så tossig. Elias Danielsson skriver: din röst ekar som typ en robot, men UFO och Kim låter inte så. Oj. Avslöjade mig. Jag har en robot som heter Robot Adrian. Jag vet. Namnet är lame. Men det var en uppfinnare som namngav honom. Det är en elak robot. Den umgås dagligen med min tvilling som du kanske känner igen. Min tvilling heter Elaka Adrian. Nej, nu babblar jag på här en massa off topic grejer och sånt. Skärpning, Adrian. Men ja, där har du svaret. Förmodligen hade du redan räknat ut det själv. Det var ju trots allt 8 månader sedan du kommenterade. Vill ändå vara på att svara, även om det är 8 månader sent. Jag gillar också Fiorentina, såg din tröja, säger lite. Toxic. Igen. Reported. Varför fixade du inte ditt inventory för 3 dagar sedan? För att jag har ett väldigt litet förstånd. Så, där har ni när jag visar hur man tar hand om sitt YouTube-community, hur man är aktiv, hur man är en bra YouTuber och hur man bygger broar genom innehållsskapare till då till er som läser, eller som skriver och svarar, jag läser, kommenterar och tittar. Det är så här man gör. Och vill ni se en till sån här video som jag tyckte var väldigt kul att göra, så kommentera jättegärna, så syns vi snart igen. Toodles!